Välkomna till den här fjärde filmen i serien om samhällskunskap, eller baserat på samhällskunskapen. Och även denna filmpresentation riktar sig till samhällskunskap 01B och 1A1. Det kommer att handla om val i Sverige, det vill säga lite mer i praktiken hur det går till med val i Sverige och hur filosofin och tanken bakom val i Sverige ser ut. Vi kommer ta upp frågor som proportionalitet, vad det innebär, hur mandaten, alltså platserna i riksdagen, fördelas, mandatfördelningen alltså. Och slutligen kommer jag att nämna lite om valkretsar som är ett viktigt begrepp i de svenska valen. Vi har redan tidigare konstaterat att för att få välja till riksdagen så måste man vara svensk medborgare. Man måste ha fyllt 18 år. Och man väljer ett parti och en person i det svenska riksdagsvalet. Som vi ser här så har vi en valsedel. Det här partiet är inte speciellt stort längre, men vi har haft ett parti som, eller har ett parti faktiskt, som i ett val för några år sedan fick ganska många röster, framförallt i EU-parlamentet, som heter Piratpartiet. Stod i Tjeckien fortfarande. Men vi använder den här valsedeln som exempel. Överst på valsedeln så står partiets namn. Man väljer alltså parti. Men på den här valsedeln, det ser lite olika ut på olika valsedlar, men på den här valsedeln så är det en lista på namn. På den här listan får det plats 20 namn. Och vilka som står på den här listan, det väljer partiet själv. De väljer också vilken ordning representanterna, alltså de här personerna, ska stå. Ju högre upp på listan, desto större chans att man kommer in, i det här fallet då, till riksdagen. Som väljare kan man påverka ordningen i den här listan genom att sätta ett kryss. Nu är Gun Svensson överst på den här listan. Men om Stefan Flod får väldigt många kryss så kan Stefan både klättra på listan och kanske till och med komma överst på listan. Så att man räknar partiet när man räknar röster, men man räknar också kryss. Så att man röstar alltså både på parti och på person. Och det här är ju viktigt för att, som jag sagt tidigare, så är den svenska demokratin en representativ demokrati. Vi väljer representanter. Det vill säga en person som tycker ungefär som jag i de flesta frågorna. Och vi röstar så som vi tänker att den här personen kommer att representera mig på ett bra sätt. Och då ska vi också kunna välja personer. Men i Sverige, precis som i de flesta demokratier, så har man också partier. De här personerna samlas i partier och därför så blir det en kombination av parti och person. Och vi ska komma ihåg att parti och partitillhörighet är väldigt viktigt i den svenska demokratin. Det betyder mer vilket parti man tillhör än vilken person man är. Här ser vi två valsedlar, en för Vänsterpartiet och en för Liberalerna, det som tidigare då var Folkpartiet. Och ni ser att de ser lite olika ut, olika långa och sådär. Jag ska ha sagt också att riksdagsvalets listor är gula. Man skiljer på region, kommun och riksdag på färgen på valsedeln.
Ett viktigt begrepp är småpartispärren. För att komma in i riksdagen så måste man ha minst 4% av rösterna. Och nu är det här ett gammalt valresultat, det här är från 2018. Då kom, precis som valet 2022, då kom 8 partier in i riksdagen. Moderaterna, Centerpartiet, Liberalerna, Kristdemokraterna, Socialdemokraterna, Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Sverigedemokraterna. Men som vi har sett i en tidigare presentation så var det väldigt många fler partier som ställde upp i riksdagsvalet, men de fick alltså mindre än 4%. De klarade inte småpartispärren eller 4%-spärren. Här har vi till exempel Feministiskt initiativ som inte kom in i riksdagen. Fick väldigt få röster 2018, men 2014 så var de uppe i, om jag minns rätt, 3,5%. Så då var de väldigt nära att komma in i riksdagen. Men som ni ser här så kan också befintliga riksdagspartier, till exempel Miljöpartiet, ligger väldigt nära 4%-spärren. Och hade de fått lite färre röster så hade de inte kommit in i riksdagen. Så att det är väldigt viktigt för partierna att få 4% av rösterna. Man brukar säga att Sverige har ett proportionellt valsystem, och det är ju en matematisk term, proportionalitet. Det vill säga att man försöker göra en form som är likadan som en annan form, fast i det här fallet mindre, om ni förstår vad jag menar. Likformighet pratar man om också i matematiken. Och jag ska försöka förklara. I riksdagsvalet betyder det att de här 10 miljoner människorna drygt som bor i Sverige, eller bodde i Sverige 2021, försöker man krympa ner till 349 platser i riksdagen. I svenska riksdagen finns det 349 platser. Och att valet är proportionellt innebär att får ett parti till exempel 25% av rösterna i valet i hela landet, så ska de ha 25% av platserna i riksdagen. Och 25% av 349 är ungefär 87 platser. Så får man 25% i valet, ja då har man ungefär 87 platser. Det kan slå någon plats hit eller dit, för man kan ju inte ha fjärdedels personer här utan man får jämka lite grann, men ungefär 87 platser. 2018 då återigen, Moderaterna fick 1 284 698 röster, och det är alltså 20% av de som röstade då. Och 20% av platserna i riksdagen är 70 mandat. Så att Moderaterna fick 70 platser, 70 mandat 2018. Medan Socialdemokraterna i hela landet fick 1 830 386 röster. Och det är alltså 28% av rösterna. Det är alltså avlagda röster, alltså röster som folk har lagt in som räknas. 28% av rösterna i, eller platserna i riksdagen blir inte riktigt 100, utan det är 29%. Men det är väldigt nära 28, alltså, som ni ser här. Så det är proportionaliteten. Man försöker krympa hela landet till riksdagsstorlek på 349. Men det är ju så att landet Sverige är väldigt stort, eller långt i alla fall. Härifrån och upp hit så är det ungefär 180 mil. Väldigt stor skillnad att bo här uppe och bo här nere. Ungefär
9 av Sveriges 10 miljoner invånare bor söder om den här gränsen. Så att här nere bor det väl drygt 9 miljoner invånare. Här bor det ungefär 1 miljon invånare i hela det här stora området. Så det är väldigt olika förutsättningar. Det är skillnad att bo i Jönköpings län och bo i Stockholms län. Och det är också skillnad att bo i Skåne län och Gotlands län. Och för att hela landet ska representeras, återigen representation, så har man delat in landet i valkretsar. 29 valkretsar och i princip motsvarar de länen. Så Norrbottens län är en valkrets. Jönköpings län är en valkrets. Och ju fler personer som bor i en valkrets, desto fler representanter i riksdagen. Den minsta valkretsen är Gotlands län. Så att i riksdagen sitter bara 2 representanter från Gotland. Största länet är Stockholms län. Och då sitter det 43 representanter från Stockholms län i riksdagen. Och Jönköpings län är lite mindre än Stockholm, men större än Gotland. 13 representanter. Och nu börjar ni förstå att det här är väldigt avancerad matematik. Det helt färdiga valresultatet brukar komma långt efter valdagen när man ska fördela de här platserna. För vi ska alltså både ta hänsyn till kryss, parti och valkrets. Så det är mycket avancerad matematik att få det här att stämma. Så att i praktiken har man delat in riksdagen i 310 fasta mandat. Så 310 mandat är alltid bestämda utav länen, hur stora länen är. Men så har man 39 så kallade utjämningsmandat. Det vill säga mandat som man fördelar för att resultatet ska bli så rättvist som möjligt. Och för att göra det ännu mer krångligt så har man dessutom delat in Sverige i 5837 valdistrikt. Där varje valdistrikt har ungefär någonstans mellan 1000 och 2000 invånare. Exempelvis då Gnosjö kommun är indelad i 5 valdistrikt. Och det stämmer ju ganska bra med att i Gnosjö bor 9500 invånare. Det blir 5 valdistrikt om man tar de här snittet här gånger 5 ungefär. Så det är inte lätt att fördela mandaten. Men det som är viktigt att komma ihåg är att vi har ett proportionellt valsystem, det vill säga att vi har antalet representanter i riksdagen efter hur många som bor i, hur många som har röstat på respektive parti. Och att man måste ha 4% av rösterna för att komma in, den så kallade småpartispärren eller 4%-spärren. Och vad vi ska titta närmare på framöver här, det är ju hur arbetet i riksdagen ser ut. Vad är det man gör när man har väl kommit in i riksdagen? Men det blir ett ämne för nästa presentation där vi ska börja titta på de sakerna. Tack för detta.